här. Tjena Bosse, hur är läget? Tjena! Jo, det är bara fint. Sitter och läser lite. Vad gör ni i helgen? I helgen? Ska vi göra något i helgen? Jobbar. Ja, nej, vi har ingenting speciellt i helgen. Vi ska inte på ett Hälsingland och träffa släktingar och se farmors grav. Ja, absolut. Ja, vi tänkte åka snart. Ja, vad tycker Pernilla Svi om det då? Hon kommer tycka det är jättekul, ja. Ja, hon är på. Fan vad kul. Ja. Ja, men vi kommer över om 2 timmar då. Okej, ha det fint. Hej då. Bra, hej. Så blir det nog på bättre humör, ska jag säga. Här! Skit i musiken också. Do not insult that cab. All the girls in every girly magazine can't make me feel any less alone. Reaching for the phone to call at 703, and on your machine I slur a plea. Det är verkligen kul att vi kunde komma iväg så här alla 4. Jo, det är det. Ja. Pernilla och Sofia tycker det är jättekul att komma iväg. Fan, bor jag inte råd att vara borta från jobbet? Det är viktigt också att du får se liksom gamla huset och sådär. Ja. Sen hon har ju pratat så mycket bra om Janet också. Den där Janet verkar ju störd. Men kan inte hon flörta med dig? Ja, det. Vad bra. Så är det så skönt. Så skönt för att få ta ledigt från jobbet också. Ja. Jag behövde det alltså. Jag kan tänka mig det. Ja, gud. Fan. Kylan måste vara paj.
inte kul. Pernilla och Sofia. Nej. Jag går och pissar.